där var bilden också, vad fint. Ja, som Christian sa så ska jag alltså prata på temat vem är normal eller vem är egentligen normal, om vi ska spetsa till det. Och underrubriken är då sjukdomsbegreppet i psykiatrin. Det är viktigt då att komma ihåg att jag är naturligtvis medveten om att man använder begreppet psykisk eller psykiatrisk sjukdom på ett smalare sätt än vad jag implicerar här. Alltså i sjukdomsbegreppet här ryms även sådana begrepp som på engelska heter disorder, störning. På svenska ibland pratar man också om syndrom. Det är liksom skillnaden mellan friskt och sjukt som vi ska prata om här och som står på spel. Och jag menar, undertexten eller utgångsförutsättningarna för den diskussionen är ju naturligtvis att det har förekommit väldigt mycket debatt och mycket åsikter kring att sjukdomsbegreppet helt enkelt är uttänjt inom psykiatrin, att det har blivit för inklusivt, att vi lider av överdiagnostik. Och det är väl sådana frågor vi ska diskutera idag, hur man liksom överhuvudtaget kan avgöra den frågan och hur man ska se på den här processen som man ibland kallar då för en medikaliseringsprocess, om man då menar att den har ägt rum. På skyltarna här, jag hittade den här på nätet för några år sedan, så ni måste uppdatera namnet på de olika preparaten här. Men icke desto mindre så skulle jag vilja peka ut att det är inte behandling eller antidepressiva mediciner som jag främst kommer att prata om idag, utan det är snarare så att säga just sjukdomsbegreppet. Ja, det är viktigt då att lägga märke till när man pratar om sjukdomsbegreppet i psykiatrin eller sjukdomsbegreppet överhuvudtaget, att när man använder sig av det här begreppet normal så har det egentligen lite olika innebörder. Och ofta så klumpas de där innebörderna ihop när man använder begreppet normalitet. Alltså normal eller inte normal, det kan ju betyda just vid hälsa eller inte vid hälsa. Det är liksom den betydelsen vi är särskilt intresserade av idag och vill diskutera. Men normal betyder ju också andra saker. Alltså det betyder ju vanlig helt enkelt, statistisk normalitet. Och det som är onormalt blir då det som är ovanligt. Det är också så att normalitetsbegreppet kan åsyfta någonting annat än sjukt, nämligen snarare någonting som inte är socialt eller kulturellt accepterat, eller rent av liksom moraliskt inte accepterat. Och jag tror det är den här innebörden av normal, både det här med statistiskt men även det här med vad som är acceptabelt, som spelar in när vi säger såna här saker som att hon är ju inte helt normal, eller hon är ju helt normal i den här kontexten. Och jag menar, det är knepigt. Det man försöker göra om man diskuterar sjukdomsbegreppet inom psykiatrin, det är naturligtvis att man försöker liksom utsortera den här medicinska, så att säga, delmängden av normalitet. Men i praktiken så kommer kanske psykisk sjukdom med olika former av normalitet som kan vara ganska svåra att liksom hålla isär. Jag ska komma tillbaka till det, därför att det är naturligtvis i de här övergångarna mellan olika former av abnormalitet som man också möjligen kan prata om med medikaliseringsprocess. Nu kommer vi för långt här, tror jag. Ja, frågan då som allt fler ställer sig, som jag var inne på, är alla de diagnoser som listas och definieras i psykiatrins manualer. Här har ni DSM, det amerikanska psykiatrikerförbundet, som är den mest kända. ICD är den som används i Sverige, men de är relativt liksom översättningsbara till varandra, likvärdiga kan jag säga, liknar varandra väldigt mycket. Och frågan är naturligtvis om de diagnoser då som förekommer i de här manualerna, senast Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders 5 som kom 2013, den som är längst fram där, är alla de här diagnoserna verkligen tillstånd av ohälsa? Om det är så att vi så att säga lider av en överdiagnostik inom psykiatrin, och jag är en av dem som menar att så är fallet, så är nog, tror jag, den viktigaste orsaken till den överdiagnostiken att vi helt enkelt lider brist på alternativa och kompletterande meningssystem för att hantera och processera mänskligt lidande, som jag här uttrycker det på ett kanske lite krångligt sätt. Psykiatriska diagnoser får därför en allt för stor betydelse, tror jag, i den samtida kulturen och samhället. Och det här är någonting som jag undersöker och diskuterar i den här boken som ni ser här till höger, Homo Pathologicus. Nu är det 4 år sedan snart, eller det är 4 år sedan, den kom samtidigt som DSM-5. Och min liksom huvudförklaringsmodell för varför psykiatriska diagnoser har blivit så vanliga i den boken,
det är helt enkelt att medicinen, psykiatrin men även allmänmedicinen, medicinen i allmänhet har blivit för ensam kan man säga i det rum där vi på olika sätt diskuterar och processerar mänskligt lidande. Historiskt så har människor vänt sig till ganska olika håll för att liksom på olika sätt försöka lindra sitt lidande, förstå och förklara sitt lidande, få urskuld för sitt lidande. Inte minst har ju religionen spelat en väldigt stor roll här. Man kan också prata om politiken, djuppsykologin, psykoanalysen. Men de här stora meningssystemen då, som vi traditionellt har vänt oss till, de befinner sig allt mer på reträtt. Och det som liksom finns kvar i det här, man kan nästan prata om ett litet meningsvakuum, det är just den medicinska vetenskapen, medicinen, som då liksom får ta hand om helt enkelt de människor som kommer dit och mår dåligt på olika sätt. De kommer till vårdcentralen, de kommer till sjukhusen och i viss mån gör de det därför att det finns ingenstans att komma, annanstans att gå så att säga. Och där är det nog också viktigt att konstatera att psykiatriska diagnoser, de har ju betydelse långt utanför sjukhusen och vårdcentralerna. Alltså psykiatriska diagnoser har ju blivit till någonting som är väldigt viktigt för människor. Av den anledningen att de helt enkelt, de ger olika saker. De ger tröst, de ger förklaring, de ger förståelse, de ger legitimitet. Ibland kan de vara enda sättet att få resurser om man på olika sätt vill ha hjälp med sitt lidande. Och jag tror att det är liksom i den här typen av resonemang som vi måste söka förklaringen till överdiagnostik. Den hoppar den här hela tiden. Ja. Jag har skrivit en annan bok som heter Sjukdomens mening. Den kom tidigare under 2000-talet och i den boken så försöker jag närma mig den här frågan om vad sjukdom och hälsa är, inte bara inom psykiatrin utan överhuvudtaget, genom att prata om att sjukdomen psykisk och somatisk rymmer olika dimensioner. Och jag urskiljer då minst tre sådana dimensioner som jag tror att man måste ta hänsyn till och förstå och tränga in i och försöka undersöka om man ska förstå vad sjukdom är och också dess motsats då, hälsan. Och den första dimensionen, det är den fenomenologiska dimensionen. Den fenomenologiska dimensionen handlar helt enkelt om hur någon upplever sin situation och känner sig. Det är så att säga sjukdomen för den som har den. I filosofin pratar man här ibland om första persons perspektivet. Det här är ju en väldigt viktig utgångspunkt för frågor kring sjukdom och hälsa. Därför att det är ju egentligen till syvende och sist i det här första personsperspektivet, det fenomenologiska perspektivet, som sjukdomen spelar någon roll. Alltså vi är intresserade av den här typen av mänskligt lidande därför att det är plågsamt och därför att vi tror att vi på olika sätt, till exempel då i det här fallet med medicinska hjälpmedel, ska kunna göra någonting åt det. Om det inte var så att det här första personsperspektivet, det här fenomenologiska perspektivet fanns, då skulle ju inte sjukdomar vara så viktiga. Fenomenologin är ju också på många sätt utgångspunkten för läkares och arbete och andra som arbetar i hälso- och sjukvården. De möter ju patienter, de möter ju människor som kommer till dem med ett upplevt erfaret lidande som de berättar om och som läkarna och hälso- och sjukvårdspersonalen försöker hjälpa dem med. Så på det sättet kan man också säga att fenomenologin är en slags väldigt naturlig utgångspunkt för att tänka kring hälsa och sjukdom. Om vi går vidare då så finns det åtminstone två till såna här dimensioner som jag tror man måste ta hänsyn till när man diskuterar hälsa och sjukdom. Och den andra då som jag har skrivit upp här uppe är det som jag kallat för kulturen, alltså den kulturella dimensionen. Och den handlar om hur mänskligt lidande och beteende, handlingar antar meningsfyllda gestaltningsmönster och blir betydelsefulla därför att de fogas in i en kultur och ett samhällssystem. Det är till exempel ett välkänt faktum att olika diagnoser kan ha, så att säga, kan vara laddade på väldigt många olika sätt. Vissa diagnoser kan vara finare än andra, vissa kan vara fulare, vissa kan vara viktigare, vissa kan vara mindre viktiga. Och allt det här handlar egentligen inte så mycket om medicin, utan det handlar mer om kultur. Och om vi pratar om samtida psykiatrisk diagnostik idag så är det ju naturligtvis väldigt viktigt att försöka förstå hur diagnostiken passar in och får en betydelse, blir viktig på olika sätt just i den kultur där vi idag lever.
kulturen är ofta en slags, liksom, man kan säga nästan att det är en slags bakvänd spegel. Våra problem som vi har i kulturen visar sig ofta genom de diagnoser som vi så att säga lider av just nu. De säger någonting om samhällstillståndet och kulturtillståndet. Så att fenomenologin och kulturen, de två dimensionerna är viktiga att tänka på och ta hänsyn till när man vill tänka kring hälsa och sjukdom. Den tredje då, dimensionen som ju ofta sätts som den viktigaste och kanske också på sätt och vis mest naturliga när man pratar om hälsa och sjukdom, det är ju den biologiska dimensionen. Alltså sjukdom som brister i kroppens integrerade funktionssystem. Och i psykiatrins fall så handlar det ju då i mångt och mycket om hjärnans funktioner. Och det här är mer ett utifrån perspektiv på sjukdom. Det handlar ju om hur kroppen förstås utifrån som en biologisk organism, som ett system av såna här funktioner. Och jag tror att alla de här tre olika dimensionerna är viktiga att liksom hålla på banan och ta hänsyn till när man tänker kring den här skillnaden och gränsen mellan friskt och sjukt. Tillbaka då till diagnosmanualerna. Hur ställs psykiatriska diagnoser med utgångspunkt i dem, i DSM? Vad är det man tittar på? Det här är diagnosen från DSM-5 för det som heter Major Depressive Disorder, alltså depression. Jag ska inte gå igenom alla de här. Många av er har säkert sett dem förut och vet ungefär vad de handlar om. Det som jag vill visa här är att utgångspunkten för hur diagnoserna urskiljs i diagnosmanualen, det är helt enkelt att man försöker basera diagnosställandet på iakttagandet av olika symptom. Olika mänskliga symptom som ofta handlar om plågsamma känslor. De kan också handla om olika typer av beteenden. Och tanken här i DSM är då att genom att iaktta de här symptomen och gruppera dem på olika sätt, se hur många de är och vilka de är. I det här fallet så ska det alltså vara 5 och så ska en av de två första också vara med bland dem för att man ska säga ska gå över gränsen till det som man kallar för Major Depressive Disorder. Det är så man har tänkt här. Det är naturligtvis, det är också viktigt att säga, och det kommer vi säkert att komma tillbaka till när Mats pratar, att de här diagnosmanualerna är ju tänkta som en slags hjälpmedel i klinisk diagnostik. Det står ingenstans i DSM att man bara ska ta upp den här sidan och fråga patienten eller titta och sen kryssa av. Utan det är tänkt som ett hjälpmedel i liksom en bredare klinisk undersökning. Men i ett läge där psykiatrisk diagnostik blir något som omfattar väldigt många människor som söker för den här typen av problem. Inte bara på psykiatriska mottagningar utan kanske i en mycket större utsträckning på vårdcentraler eller i andra sammanhang inom äldrevård och så. Så kan det ju lätt bli så att speciellt när man inte har människor som är vidareutbildade eller specialister i psykiatri, att de här manualerna används på ett lite för mekaniskt och avkryssande sätt. Ibland också genom att man tar fram olika typer av skalor eller formulär som man liksom använder sig av i diagnosställandet. Det här är en exempel på en annan diagnos från DSM. Det här är kriterierna för ADHD. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. En av de mest diskuterade diagnoserna i den samtida psykiatrin när man pratar om det här med eventuell överdiagnostik. Och här ser ni att det är uppdelat på det sättet att man har två stycken olika register så att säga. En som handlar om koncentrationssvårigheter och en som mer handlar om hyperaktivitet, impulsivitet. Och tanken är att man då genom att studera den som ska diagnostiseras ofta, om det handlar om barn eller ungdomar så är det ju skolan och hemmet. Är det vuxna så kan det vara arbetsplatsen och hemmet. Så ska man helt enkelt genom att försöka se om de här symptomen eller beteendena är närvarande och är tillräckligt många i de här olika registren. Så ska man helt enkelt kunna komma fram till om någon lider eller inte lider av ADHD. Ni ser här uppe så är det 5 symptom per kategori. När det inte handlar om vuxna så är det frågan om 6. Så då är tröskeln lite högre. Jag menar,
här är samma, jag var inne på förut, vad utgår man ifrån när man ställer en psykiatrisk diagnos? Det, jag tycker det är intressant då att liksom iaktta att det man har att tillgå här, det är ju väldigt mycket, det är symptom och beteenden. Det vill säga det är ingenting som egentligen handlar speciellt mycket om kroppsligt medicinska undersökningar, utan det är saker och ting som kan fastställas och diskuteras genom just ett möte med den som eventuellt lider av diagnosen. Det är liksom där diagnosställandet äger rum. Okej. Jag ser då, för att diskutera, komma tillbaka till de här dimensionerna av hälsa och sjukdom som jag talade om innan då, så kan man ju säga att det finns tre liksom möjliga ingångar till frågan om vad som är friskt och sjukt som helt enkelt sker genom de här olika dimensionerna då. Och de här ingångarna i de olika dimensionerna, de har alla sina fördelar och begränsningar. Och frågan när vi diskuterar psykiatrisk diagnostik tror jag ofta består i dels vilken dimension vi ska ta vår utgångspunkt i eller vilka, alltså hur de eventuellt ska kombineras. Om vi tar biologin först då. Det är ju på något sätt, kan man ju säga, att det är på många sätt en naturlig utgångspunkt därför att den ligger i linje med somatiska sjukdomar. Där ju sjukdomsbegreppet ganska ofta tänks i riktning mot att man kan fastställa någon form av biologisk funktionsbrist. Ett för högt blodtryck eller blodsocker eller vad det nu kan vara för någonting. Problemet i psykiatrins fall är ju bara att vi har allt för bristfälliga kunskaper om hjärnan och dess fysiologi för att kunna liksom avskilja distinkta, relevanta dysfunktioner på något vederhäftigt sätt i nuläget. Det finns ju inga kliniska test som man använder sig av idag för att ställa psykiatriska diagnoser. Det finns, för forskningen finns det mängder av så kallade biomarkörer, alltså närvaron av olika gener eller hormoner eller andra kemiska substanser som man liksom har kopplat till risk för att man ska kunna ha olika diagnoser. Men det finns inget sätt på vilket man kan liksom använda de här markörerna för att direkt ställa diagnoserna. Så det blir liksom då ett problem när man tänker sig att biologin ska ligga i botten för hur man ställer psykiatriska diagnoser. Jag menar, det är ju inget tvivel om, det tvivlar ju ingen på att hur en människa mår kan ha väldigt mycket att göra med hur vederbörandes hjärna arbetar just nu. Men för att kunna ställa en diagnos, för att kunna liksom skilja friskt och sjukt, så räcker ju inte det. Man måste liksom isolera vilka biologiska funktioner det handlar om. Och man måste också liksom kunna mäta dem på något vettigt sätt för att kunna göra diagnosarbetet, gå in direkt där så att säga. Det kan man inte göra idag. Kulturen då? Ja, alltså som jag sa förut, jag tror att sociala och kulturella mönster, de är förmodligen avgörande för hur många diagnoser formas idag. Men om man skulle försöka liksom koppla diagnosställandet direkt till de här mönstren, då växer ju just frågan om relativism. Därför att om man iakttar psykiatrins historia, den är inte så väldigt lång, ett par hundra år eller så, så kan man ju just se att vilka diagnoser som har ställts och hur pass stora de har varit. Det har ju varierat otroligt mycket över tid. Och det finns ju många exempel på diagnoser som ställdes förut som inte finns idag. Och det finns just alltså prevalensen, hur många som lider av diagnoserna, varierar ju mellan olika länder och de kan också variera väldigt fort över tid. Och det indikerar ju att kulturen förmodligen spelar en väldigt stor roll i diagnosställandet. Men det kan ju inte automatiskt tas någon slags intäkt för att vi ska basera diagnostiken på det. Snarare är ju det här, som i alla fall många upplever, ett stort problem. Vi kan liksom inte nöja oss med att psykiatriska diagnoser skulle vara relativa till kultur. Det finns någonting märkligt i att tänka att vi skulle liksom lida av sjukdomar, psykiatriska sjukdomar på helt olika sätt beroende på var vi befinner oss på jorden. Det är en sak att säga att kulturen spelar en stor roll för hur människor upplever sitt lidande också och kanske för hur läkare och andra tänker. Det är liksom en annan sak att tro att man skulle kunna ta denna kultur och med hjälp av den göra en slags vederhäftig psykiatrisk diagnostik. Fenomenologin då? Det som jag först var inne på. Ja,
som jag sa, så jag tror på många sätt så verkar det ju rimligt att ta sin utgångspunkt i det psykiska måendet. Men det är också svårt att dra en gräns mellan sjukligt och icke-sjukligt lidande och avvikande beteende om man jobbar som i DSM. Därför att, som ni såg i diagnosmanualerna när det gäller de olika symptomen och beteenden, så är det ju inte alltid liksom ett sånt här noll eller ett läge för att säga om någon är nedstämd eller om någon har svårt att sitta still eller vad det nu kan vara för någonting som liksom förekommer i diagnoserna. Det finns så att säga åtskilliga inslag av tolkning i att fastställa om någon av de här enskilda symptomen eller beteenden föreligger eller inte. Och det är ju just, tror väl alla, det är just den här tolkningsbarheten som förmodligen ligger bakom att psykiatriska diagnoser kan öka eller avta väldigt snabbt över tid. Både major depressive disorder, depression, som jag hade upp här förut, och ADHD är ju exempel på diagnoser som har ökat väldigt mycket om vi tittar 20-30 år bara tillbaks i tiden. Och det är inte så, kanske så konstigt när man tänker sig att man ska använda sig av den här typen av symptomklustring för att ställa diagnos. Men fenomenologin slutar liksom inte där. Alltså fenomenologin som den förekommer i DSM är egentligen en ganska ytlig typ av fenomenologi, kan man säga. Jag tror att ett djupare fenomenologiskt studium där man utforskar en persons vardagslivssituation och livshistoria verkar mer lovande än den här typen av försöka fastställa enskilda föreliggande symptom. Och här tror jag att DSM skulle kunna kännas som en ingång för mer inträngande studier och samtal där patientens värld kunde utforskas för att se vad plågsamma symptom och beteenden kan bero på. Så att jag tror att det stora problemet är kanske inte egentligen DSM själv. Ja, det kan vara problematiskt på olika sätt, men det är väl snarare att man inte i alla lägen liksom går vidare. Bara ser det som en liksom ingång och början för att verkligen göra ett djupare fenomenologiskt studium. Och här kommer jag då till, ska jag bara ta lite vatten. Att man skulle kunna tänka sig, vilket man också på sätt och vis redan gör, tror jag, en kombinatorisk modell för att tänka kring psykiatrisk sjukdom. Här tänker jag på Jerome Wakefield som är en ledande psykiatrifilosof. Hans idé om det som man kallar för harmful dysfunctions. Och idén om harmful dysfunctions, det är egentligen ett sätt att försöka liksom kombinera de här olika dimensionerna som jag har pratat om i själva liksom dragandet av gränsen eller liksom urskiljandet av hälsa och sjukdom. Man tänker sig att saker och ting som man fastställer i de här dimensionerna i kombination, alltså biologisk, psykologisk avvikelse, det här med funktionsavvikelse tillsammans med någonting som mer handlar om första persons perspektivet och kulturen skulle kunna användas för att ställa diagnos. Och jag tror att egentligen så är det här en ganska naturlig tanke. Det är ganska naturligt att tänka sig att flera av de här dimensionerna, både så att säga det upplevda måendet och ett slags mer utifrån perspektiv på hur kroppen och hjärnan fungerar, en slags kombination av de perspektivet skulle kunna vara en lovande utgångspunkt för diagnostik. Men då måste man ju naturligtvis tillägga då att problemet är naturligtvis då att modellen, den här kombinatoriska modellen, den blir ju i mångt och mycket indirekt och kanske också spekulativ eftersom vi i dagsläget inte kan avskilja normalt, alltså biologiskt evolutionärt definierat från onormalt på en sån här genetisk eller neurofysiologisk nivå som jag var inne på tidigare. Det finns liksom inga sådana test. Vi måste, för att kunna isolera den här typen av funktioner då som skulle kunna vara friska eller sjuka, så måste vi dels veta på vilken nivå i kroppens hierarkiska funktionssystem vi liksom ska leta. Ska vi leta när det gäller de olika signalsubstanserna eller ska det liksom vara större neuronnätverk eller vad ska vi gå? Och det måste vi kunna göra för att kunna bestämma gränserna då för normalintervall. Så min diagnos då på DSMs diagnoser i ljuset av de här tre dimensionerna,
närma mig nu konklusionen. Biologin då först. Det verkar som om identifierande av riskgener eller avvikelser i halter av signalsubstanser och hormoner, alltså det som kallas för biomarkörer, som det egentligen har ganska lite att göra med de gränser som dras upp mellan olika diagnoser i DSM. Alltså de studierna som kommer kring sådana biomarkörer, de visar väldigt, väldigt ofta att de här generna som det är frågan om, de ger liksom förhöjd risk eller de finns närvarande i många olika psykiatriska diagnoser såsom de stängs i DSM. Så att de biomarkörerna verkar i alla fall inte hittills liksom fånga de här gränserna mellan de olika diagnoserna i DSM. Och inte, det är inte heller lätt att liksom med hjälp av dem, som jag sa tidigare, dra den här gränsen mellan friskt och sjukt. Kultur då? Ja, lite repetition här kanske. En historisk betraktelse som jag var inne på förut då vittnar ju om att psykiatriska diagnoser förändras kraftfullt och snabbt i takt med att kulturella föreställningar och värderingar förändras. Och fenomenologi slutligen, den här symptomklusterdiagnosmodellen som vi har i DSM, tror jag egentligen på många sätt förfelar den mening som psykiatriska symptom och tecken har i patientens livsvärldssammanhang, för att uttrycka sig fenomenologiskt. Alltså, om man utgår från att man ska försöka fastställa om nedstämdhet är närvarande eller om ångest är närvarande eller irritabilitet är närvarande eller någonting sånt, så måste man egentligen kanske ta ett steg längre och ställa sig frågan, vad beror denna ångest på? Vad handlar den om? Vad beror nedstämdheten på? Vad handlar den om? Så att symptomklustermodellen räcker inte här, därför att man inte i tillräckligt stor utgångspunkt kan gå in på meningen med eller betydelsen av eller det som liksom alla de här symptomen handlar om. Och man tittar på, Wakefield har skrivit en bok som också översattes till svenska för några år sedan tillsammans med en annan forskare som heter Alan Horvitz, som heter Hur psykiatrin förvandlade normal sorg till depressiv störning. Och deras idé i den boken, det är just väldigt mycket just det, att för att kunna liksom tänka kring och dra den här gränsen mellan friskt och sjukt, så måste man i ganska stor utsträckning gå in på vad en persons liksom känslor och tankar handlar om. På vilket sätt de består eller hänger samman med den situation som den här personen är i just nu. Om till exempel någon har dött, någon har skilt sig och någon har blivit av med jobbet eller någonting liknande, så menar då Wakefield och Horvitz att i det fall den typen av omständigheter föreligger, så är det mycket mindre motiverat att tänka kring de här symptomen som någonting som indikerar närvaron av någonting sjukt, alldeles oavsett av hur många sådana här symptom man liksom kan kryssa av i diagnosmanualen. Och det är också deras förklaring till varför depressionsdiagnoserna har ökat så mycket, att de som ställer diagnoserna inte i tillräckligt hög utsträckning tar hänsyn då till de här livsvärldssammanhangen. Ja, vad ska vi göra åt det här då? Jag har pratat nu om svårigheter med att ställa psykiatriska diagnoser. Och svårigheter då som också handlar om inte bara det här med vilken diagnos som ska ställas, utan också i vilka fall man kanske inte ska ställa någon diagnos, utan helt enkelt tänka sig att även om en människa lider på och liksom mår dåligt på olika sätt, så är det inte rimligt att tänka sig att det här beror på att en sjukdom, en psykiatrisk diagnos är närvarande. Och jag tänker mig här att det finns liksom flera olika möjligheter. Jag har listat upp tre här. Jag vet inte i vilken hög utsträckning de här egentligen är tänkbara rent praktiskt, men bara för att liksom försöka se konturen av hur man skulle kunna förändra saker och ting. Jag tänker mig att möjlighet ett då skulle vara att vi inriktar oss helt enkelt på en förfining av DSM-diagnoserna, men vi överger också öppet likställandet av psykiatriska diagnoser med sjukdomar. Det här skulle ju, på sätt och vis så skulle det här vara liksom indikerat på det sättet att om man gjorde det, så skulle man liksom komma bort ifrån den här debatten kring om det här verkligen är friskt eller sjukt. Men alltså, problemet är ändå att det på många sätt
liksom blir kontraintuitivt, därför att innebörden av diagnos är just sjuk på något sätt. Det är väldigt svårt att komma ifrån ett sånt tänkande. Alltså paradoxalt nog så tror jag nog att det egentligen är den här möjligheten ett som många människor som diagnostiserar psykiatriska diagnoser befinner sig. Alltså de har i ganska hög utsträckning ganska pragmatisk inställning till diagnoser, i alla fall mitt intryck när jag pratar med dem. Alltså att diagnosen är i väldigt hög utsträckning en slags verktyg. Om man ställer en diagnos så kanske man också kan göra något. Alltså, genmedicin, anbefallad psykoterapi eller ja, på något sätt ändå börja liksom nysta i problemet. Så att där ser man, tror jag, från behandlarhåll ganska ofta ett så här pragmatiskt förhållningssätt till diagnoser. Men det är någonting knepigt ändå med att tänka sig att psykiatriska diagnoser här skulle vara något radikalt annorlunda på det sättet än somatiska sjukdomar till exempel. Att man skulle tänka sig att det blir mer av en slags pragmatisk kategori för att sortera på olika sätt i mänskligt lidande och kunna liksom lägga upp olika typer av åtgärdsprogram. Möjlighet två då. Vi skulle kunna överge kanske den här symptomklustermodellen, alltså skippa DSM-tänkandet helt och snarare liksom inrikta oss på hjärnbiologin. Ibland så kallas det här för the research domain criteria model, därför att det är något som liksom har tagits fram i Amerika och där man också liksom på något sätt, hur ska jag uttrycka det, alltså man har liksom iakttagit, det var också när DSM-5 kom, så National Institute of Health och deras forskare, de var ju väldigt kritiska till DSM-5-man och det var de i väldigt hög utsträckning därför att de hade trott att de här biologiska markörerna skulle spela en mycket större roll i DSM-5. Att liksom DSM-5 skulle bli ett nytt sätt att diagnostisera när man liksom skulle lyfta in det här biologiska på ett kraftfullare sätt. Och det hände ju aldrig. Liksom. Det gick inte. Man kunde inte få de här korrelationerna tillräckligt starka för att kunna lyfta in dem i diagnostiken. Så att då finns det ju sådana som framförallt forskningsmässigt då förespråkar att vi inte ska utgå ifrån DSM-diagnosen utan kanske snarare utifrån enstaka symptom eller någonting i den stilen och så att jobba på den här biologiska fronten om att bättre kunna förstå hjärnans funktioner och låta det liksom tjäna som någon slags utgångspunkt då för diagnostiken. Och problemet med det här då är att vi har ju för lite kunskap om hjärnan och just den här svårigheten med att koppla biologin till diagnoserna i dagsläget. Så det här blir väldigt mycket ett slags liksom framtidsprojekt som inte är speciellt framkomligt just för tillfället på den mer liksom kliniskt praktiska fronten. Och det är också möjligt, som jag skriver här, att det skulle kunna kanske öppna upp för ännu mer medikalisering. Möjlighet tre då. Här är den som jag tänker mig att jag, om jag fick välja mellan de här så tror jag skulle välja den, men det finns säkert andra som kanske är ännu bättre. Vi skulle kunna tänka så att vi reserverar diagnosbegreppet då för de tillstånd där det finns ett mycket tydligt tidsförlopp, en sammanhållen sjukdomsbild eller en mycket tydlig gräns vad då gäller relationen till vardagligt lidande och mer kulturellt accepterat beteende. Och i andra fall, när vi liksom inte kunde ställa de här diagnoserna, de mer traditionella psykiatriska diagnoserna, så skulle vi kanske kunna tänka oss med att vi skulle kunna identifiera mer enskilda psykiatriska symptom som ångest eller nedstämdhet eller sömnsvårigheter eller vad det nu kan vara för någonting. Och vi skulle kunna behandla dem i och utanför medicinsk verksamhet utan att så att säga likställa dem med sjukdomar. Och jag tror att som avslutning då så skulle jag vilja peka på en viktig inspirationskälla, tror jag, till hur man skulle kunna arbeta med psykiatrisk diagnostik i den här riktningen. Och den som ni ser här på bilden, det är Karl Jaspers, en tysk psykiatriker som verkade i Heidelberg. Och han skrev redan 1913 den här boken som ni ser här, Allgemeine Psychopathologi, alltså allmän psykopatologi. Där han, och i den boken finns väldigt mycket som är förvånansvärt gångbart också idag. Alltså Jaspers var öppen för att man liksom behövde, som jag sa tidigare, två ganska olika perspektiv inom den psykiatriska diagnostiken. En som mer handlade om förklaring, kanske i förlängningen om biologi. En som mer handlade om förståelse och fenomenologi.
Och han tänkte sig att man behövde båda de här perspektiven för att kunna jobba vidare inom psykiatrin, både forskningsmässigt men också när det gällde att ställa diagnoser och kunna hjälpa patienter. Och Jaspers var inte bara psykiatriker, han var också filosof. Han var en av de stora existensfilosoferna vid sidan om såna här personer som Martin Heidegger och Jean-Paul Sartre. Så att han jobbade också inom, kan man säga, existensfilosofin och fenomenologin och försökte då liksom tänka fenomenologi i en mycket mer utvecklad modell än den vi hittar i DSM, där det handlar om symptomidentifikation. Och i den typen av fenomenologi då blir ju en slags djupare undersökning av vad det helt enkelt innebär att ha en erfarenhet. På vilket sätt mänskliga erfarenheter är baserade i att man är ett själv, att man är ett visst känslotillstånd, att man har en värld, att det man upplever är temporalt bestämt, att världen är beroende av andra i världen och att vi gör saker tillsammans. Alltså en sån mycket mer fördjupad filosofisk fenomenologisk analys lyfter han också in i psykiatrin, därför att man menar att man behöver de redskapen för att också kunna tänka diagnostiskt. Jag tror att Mats också kanske också kommer att nämna Jaspers i sitt föredrag, för att Jaspers hade en idé om att psykiatriska diagnoser kanske snarare än att vara såna här symptomkluster kan uppfattas som en slags idealtyper eller prototyper. Men det tror jag inte att jag tar, utan det får Mats ta istället. Det blir en naturlig liksom, inlänkningsmoment till mitt föredrag. Så nu har det gått exakt 40 minuter, så att nu avslutar jag. Mm.